Hej! Vad står och väntar på dig? Att du liksom ska ta in det 100% och äga det. Vad är det du ska äga? Own it. Jag tänker så här, det är så mycket vi håller tillbaka. Vi håller tillbaka våra längtor, våra drömmar, våra ambitioner, men också våra förmågor och egenskaper. Vi kanske håller tillbaka vårt eget kall. Jag tror faktiskt att du har ett kall. Det är någonting i dig som vill komma fram, som vill bubbla upp, som vill blomma ut i världen. Det kan vara någonting som blommar ut lite grann eller sprider ut stort. Men oavsett så är det absolut inte bra när du håller dig tillbaka. Talar om egen erfarenhet här. Och jag tror att många gånger håller vi oss själva tillbaka på grund av vår omgivning. Vi är så rädda för hur andra ska uppfatta oss. Inspirationen i den här videon kom idag för att jag hörde ett citat som var ungefär så här. Jag är inte den jag tror att jag är. Jag är inte den andra människor tror att jag är. Jag är den som jag tror att andra människor tycker att jag är. Alltså för att jag betraktar mig själv genom era ögon och så skapar jag mig själv. Så det är inte hur ni ser på mig utan hur jag tror att ni ser på mig. Som blir min identitet, alltså det jag formar mitt liv efter. Så tokigt, eller hur? Vi ska ju forma vårt liv efter oss själva. Efter vår egen längtan, vår egen väg, vårt eget driv, kall, glädje. Men då kommer omgivningen där och kanske tycker och tänker om oss. Och i den här världen nu med allt digitala så är det ju otroligt lätt att bli bedömd, granskad. Människor märker vad du gör. Och de flesta människor tänker, vad härligt, hon gör sin grej, låt henne, vara roligt. Men så kommer några andra som bara skriver och skriver ner något som kanske inte passar dem, för att det inte är deras livsväg. Eller så kanske vi har någon anhörig, en mamma eller pappa där, eller syskon eller partner som tycker att vi inte borde leva ut den där drömmen för att, jag vill säga bara en idoldröm som ungdomar kanske har. Då kanske man får höra att det där kommer aldrig tjäna pengar på musiken, är ingenting för dig. Och så släcker man ner den lusten. Men det ska vi inte göra. Så jag ville bara inspirera dig till att liksom ta mer plats i det du vill göra. Så inspirationen kommer det här citatet som jag berättade nyss, som jag inte ens kan återberätta fullt ut. Men sen är det också så att jag känner i mig själv, jag vet inte hur det är för dig, men jag känner i mig själv att jag har en väg som min tanke, mitt ego, som jag tycker jag ofta är sinnet av, vill föra mig framåt. En väg som sinnet stakar ut. Och den kan vara helt rätt och den kan vara jättebra. Men jag vill också vara mer inkopplad här. Vad vill min själ? Varför föddes jag? Vad är mitt syfte? Vad vill min själ? Varför vill min själ gå ner just den här kroppen? Och vad vill den utföra eller uppleva i den här kroppen? Där tror jag vi träffar 100% rätt. Och förhoppningsvis är sinnet med på den här resan och säger yes till själen. De krokar arm och så går man tillsammans med sin kropp och sitt sinne och själens längtan, själens kall och gör det man ämnade att göra här på jorden. Men så kanske du som jag sitter här och känner en längtan, ett kall, liksom att själen, när man börjar lyssna så, det vill fram saker där och det vill spira åt ett visst håll.
Och så kommer egot in och säger nej, nej. Gud, vad ska människor tycka då? Eller det kommer du inte kunna försörja dig på. Det kommer aldrig gå. Du kommer inte orka. Jag känner till exempel för min egen del. Så känner jag otrolig glädje att göra det här. Jag gör ju nu, spela in videos, dela min visdom. Men jag har också haft länge, många år, en inre röst. Kanske min själ som har sagt att jag ska skriva ner det här, skriva böcker. Och då kommer det en hop med negativa tankar att jag är inte uthållig nog, jag är inte, kan liksom inte, det kommer, alltså att jag kan inte, jag kan skriva ett blogginlägg, jag kan skriva en jättebra text, absolut, det kan jag. Men jag kan inte skriva en hel bok som håller ihop över flera kapitel. Har det sammanhängande, kommer mina negativa röster då. Då är det inte så mycket vad andra ska tycka. Utan då är det mer så här, min egen förmåga kommer brista. Jag kommer inte klara det. Jag kommer bli uttråkad själv. Boken kommer bli tråkig. Typ så. Och nu har jag ju det här problemet med min hand. Jag har ju så här karpaltunnelsyndrom. Och fått tumartros som... låter som en riktig gamling här. Så nu kommer rösten, men jag kan absolut inte skriva för den här högerhanden orkar inte det, för jag blir liksom överansträngd jättesnabbt om jag gör sådana saker. Så där var ett exempel hur liksom, ja. Så nu skulle jag kunna släcka ner den här själsrösten igen och bara paketera ner. Nej, det blir inga böcker, vi fortsätter med YouTube. Men om jag skulle vara sann mot den rösten och tänka okej, det vill skrivas böcker här. Kan vi hjälpas åt? Kan du ge mig inspiration? Så kan man säga till själen. Kan du ge mig inspiration? Kan du visa? Kan du hjälpa mig med uthålligheten? Tänk om det flödar bra och går bra att skriva. Trots min hand. Min hand kanske till och med skulle må bra och få ut uttryck. Det var bara ett exempel från mina egna tankar, hur man liksom kan hålla sig tillbaka. Man kan hålla sig tillbaka på så många sätt. Ta för mycket plats, som vi har pratat om förut. Var för vacker. Så att man vill tona ner sig, man vill inte sticka någon annans ögon, man vill inte såra någon annan, man tar ansvar för andras känslor. Kommer regnet här. Ja, man kanske tar hänsyn till andra. Man kanske har någonting man vill dela, någonting man vill berätta. Man tänker att med det inne fattar fler människor, så vill man ta hänsyn till dem och så tystar man ner sig själv. Det finns så många olika sätt. Men jag tror ändå på det här att in och lyssna här. Varför valde din själ den här kroppen? Jag landar i den frågan. Jag ser om jag kan stänga rutan där. Så att det regnar. Varför valde din själ just din kropp? Varför valde din själ just den här underbara personligheten du har? Dina speciella förmågor och talanger. Du vet, den här mixen av din personlighet, dina talanger, dina förmågor, din kropp. Det liksom har ju ingen annan. Det är liksom en cocktail som bara är din. Och vägen du har gått, alla livsöden du har mött, alla jobbiga livsöden du har mött, har ju format dig till den du är idag. Vad är för mening med det? Finns det någonting du kan lära av det här? Och framförallt, den stora frågan nu i allt det här som vi pratar om. Vad kan du göra för andra? För det handlar ändå om att när jag ska skriva en bok så handlar det inte om att jag ska skriva en bok. Utan det är, vad kan den här boken ge någon annan? Och vad kan din livshistoria göra för någon annan? Eller hur kan dina talanger och förmågor komma till gang för världen? Det är sånt själen sysslar med. Det är sånt själen vill att vi frågar oss. Det är sånt själen vill att vi öppnar oss för. Och så kommer det rädda egot. Nej, in i ledet. In liksom.
dra inte på för stora växlar här, det kommer inte att gå, det kommer inte att bli accepterad. Men vi får strunta i det nu. Och äga det. Äg det. Tänk också att själen, som jag ser då, så här kallet, valet för dig, alltså din kropp, din personlighet, alltså själen liksom är så, det är så planerat och så välgjort allting. Du är välgjord. Och den vill kanske bara att din aura, din energi ska spridas, din vibe, ditt sätt, din klokhet, din humor, vad vet jag, men alltså det ska spridas. Så kan man ju istället för att se egot sinnet som den här rädda fienden som bara vill förstöra allting, så som jag kan tänka om det ibland. Ja, det var, kom in och förstör mina rädslor, vad ska andra tycka, vad ska andra säga, jag kommer inte klara den här boken. Så istället när egot kommer in då, så kan man också fråga sig, okej, hur kan sinnet hjälpa mig här? Hur kan sinnet bara bli så här värsta partner in crime med själen? Är du med? Vi ska ju nyttja våra förmågor. Då behöver vi också koppla in sinnet. Vad har du för... Ja, men jag är ganska målinriktad när det väl gäller. Strukturerad. Driven. Kan jag få tag i de egenskaperna ihop med min själs kall och livssyfte? Kan de här få liksom kliva in i styrelserummet tillsammans och planera framtiden? Vad händer då? Vad händer då? Jag kan känna mig vilsen ibland. Och det tror jag är för att inte jag är inkopplad på den här själskallet, själsrösten. Eller Guds röst kan man också fråga. Alltså för mig spelar det ingen roll om jag följer min själsröst eller Guds plan. Jag tror att det är samma sak. Egentligen. Gud är ju såklart högre. Men... Jag tror att när jag känner mig vilsen, då är jag liksom ifrånkopplad den där rösten, den där vägledningen, den högre vägledningen. Så att om inte du känner nu eller förstår, alltså inte är i kontakt nu ska jag säga, med vad din själ vill eller kallar dig att göra eller Guds plan är för ditt liv, så är mitt råd då att stilla dig en stund. Gå iväg och sätt dig på någon bänk ute vid vattnet eller inne i skogen eller någonstans där du får vara lite själv. Tycker jag är bra i alla fall. Alltså i ett med naturen och bara kanske meditera en stund, tänk en stund, skriv, kontemplera. Be om vägledning till vad din själ är här att göra. Men helt enkelt så handlar det om att bara att du blommar ut. Så varför blommar du inte ut? Och hur vill du blomma ut? Det tror jag helt. Det tror jag inte du behöver leta så länge efter. Utan det känner du ju. Här vill jag blomma fram. Här känner jag glädje. Här känner jag passion. Här liksom höjs min energi. Och varför går du inte den vägen? Vad är det som hindrar dig? Och vad skulle hända om du går den vägen? Kanske det är den vägen du är ämnad att gå. Hoppas att de här tankarna ger lite inspiration. Tack för att du tittar på mina videos. Tack, det betyder jättemycket. Jag älskar att göra det här. Det hjälper mig om du likar, vet du. Gilla, det är så enkelt. Skriv en kommentar. Hjälper också jättemycket. Dela videoserna. Och sen berätta för mig vad du vill ha mer av. Men jag avslutar med att säga bara, gå ut och äg det nu. Göm inte undan de här delarna i dig själv, utan ta lite mer plats och våga äga det.